är till för att dölja, förvirra, fördunkla, skrämma. Skriven på blött papper så att skriften fick rinna av slump, utspädd och sprida sig längs papprets ådringar och bli suddig och lika grumlig som tanken dränkt av känslor den skulle förmedla. Från boken lånade han sitt nya språk. Högstämd och patetisk, löjlig eller bizarr, pompös. Från kulissen hördes nu allt fler konstgjorda och påklistrade skratt. Publiken. Då återkom du, havets kameleont. Fortfarande utan ansikte, utan blick. Men med en munlik en näbb av kött. Vars läppar krusas av ett mångtydigt leende. Kokottens utmanande flin. Din överläpp kommer han alltid att minnas. När du viskade och viskade för att fullborda ditt förföriska värv. Värv, inte verk. Du skulle ju värva honom. I början förstod han inte riktigt. Men det var som en beställning. Du var hungrig. Bilder. Din och dina gelikars basnäring. Blötdjur, mollusk, vars mage ligger närmare bakändan och vars tarm löper riktning framåt och utmynnar i mantelhålan bakom tratten så att exkrementerna utföras med andningsvattnet. Mollusk som till honan med en arm överlämnar sin sädesvätska innesluten i en patron. Svåra tider bland ställföreträdande bilder. På vägen neråt passerar han den universella religionens nya kloster. Beläten av plast och betong, kupolbeprydda templar av koppar och guld. Hela anläggningen bevakas av miradorer, beväpnade med kulsprutor, kan man anta. Musik. Bruckner. En provokation. Omöjlig musik, säger någon. Pompös. Pompös. Varför skulle det pompösa vara så motbjudande? Och vart skiljer denna dråpliga anhopning av beläten från andra pompösa byggnader? Till kyrkan i Saragossa och dess spegelbild
är inte mindre löjliga och förvisso inte mindre pompösa. Solen går ner. Så fortsatte den långa resan. Och han såg vackra landskap. I den sinnesstämning och situation han nu befinner sig borde kalla och endast nyktra tankar tränga sig på. Tränga undan det stämningsmättade. Tränga undan all ordmåleri och de musikaliska klangernas eller rytmernas alla dikter. Slut på citat. Borde, men så är det inte. Allt skulle nu tolkas och värderas. Det märkvärdiga premieras. Det udda, det ovanliga. Det enkla, till exempel ett enkelt landskap, det ser då föga intressant. Nej. Här ska det dessutom vara blåst och regn, åtminstone en solnedgång. En kyrkogård, en ruin, är också a priori spännande. Människor ska dricka champagne. Eller vara mycket fattiga, gamla, sjuka eller döende med vidöppna ögon. Den genuina byn får ge företräde åt den pittoreska. Snart skulle allt dessutom kommenteras. Staplade adjektiv får borga för de subtila känslornas påstådda innerlighet. Och för första gången hörde han nu sin egen röst. En ställföreträdares röst. En röst som ovetandes lånade sina melodier åt dessa allt mer opassande bilder. Du berusar dig med varje föremål som återspeglar ljuset och lever för att se. För länge sedan var det poetiska språket ett språk som utlöste handling. Nu blir det poetiska språket tvärtom förlamande. Och oundvikligen kom han så till slut till Alicante på hösten. En sista metafor. En stadspark, en lång allé, popplar och pilar. Tömda sarkofager. Tomma romerska sarkofager, mossbevuxna. En arena av glömska, slutstationen för en civilisation. Alicante. En sista metafor. Märkliga fosfor- och svavelluktande stengropar. Lika svavelluktande som den namnlösa staden och alla städer han nu skulle komma till. Schackmatt. Allt har rasat omkring honom.
Nu är han förvisso löjtnant. Tvådimensionell pappersdocka eller träfigur. Och för andra stalan. Återstår en enveten och absurd vilja, eller kanske det blott en vana, att ge mening åt ett meningslösa, i brist på den förlorade förmågan att ge mening åt nya företeelser. Där utanför vaktar, det vet han, en militärpolis i blå eller vit hjälm. All fiktion börjar med antag att. Antag att allt har rasat omkring honom. Antag att han numera lever instängd och förkrympt mitt i en namnlös stad. Bakom persienner, bakom galler. Utanför vakta som alltid och sig bör, en militärpolis i blå eller vit hjälm. Antag att han är helt hänvisad till att hämta näring från den närmaste omgivningen och ur tvivelaktiga till redan halvglömda minnen. Halvglömda minnen från en slags resa. En vansinnig och förvirrad färd kan man tycka. En banal resa ändå. En lång vandring neråt från barndomens snövidder och berglandskap där han som ung vallade får, ner i dalen där han först följde bäcken, sedan ån, floden, och lockad av kyrkklockornas förföriska klang gick vilsen i dimman, gick över bron in till staden, in i kyrkan och in i bläckfiskens blöta grotta, där han tvingades läsa boken. Bläckfiskens farliga och förlamande bok. Från boken lånade han då ett nytt språk och gjorde det till sitt, pompöst, bisarrt, mångordigt, mångtydigt och oprecis. Oprecisa, halvglömda minnen, det vill säga bilder som ur en dröm. En suddig mardröm, en följd av ofta osammanhängande bilder som dock alltid kan tolkas, påtvingas en mening. Ty drömmar, liksom bilder, kan, skall, bör, måste tolkas. Så har det alltid varit, och värre på modet i dessa dagar. Till varje pris måste dessa banala bilder ges, påtvingas innebörd. Bli till klisché, frysas till stilleben, konstens förbannelse och död. Ställas samman till en personlig mytologi, en teater där drömmaren är samtidigt aktör, regissör, författare, publik, kritiker och framförallt sufflör. Ge då mening åt meningslösa i brist på din förlorade förmåga att ge mening åt nya företeelser. Han beslöt alltså att göra om resan, samma vandring en gång till, i minnet blott, halvvaken bakom fönster och galler. En ny resa i tankeassociationernas, förvirringens och dömhetens värld. Ty döm är han och förblir när han nu hänger sig åt att förväxla bild och verkligheten. Likheter och liknelser. Liknelser och similituder. Similituder och analogier. Metaforer och symboler. Tecken och begrepp. Tecken och bild. Tecken och emblem. Och inte längre förstår att en flagga inte är en symbol. Utan ett emblem. Och ett lamm. Blott är ett ungt får. I bläckfiskens bok förväxlas allt. Och allt blir då förvisso inte poesi. Ty bläckfiskens bok är skriven med bläckfiskens svarta bläck. Den vätska som är till för att dölja, förvirra, fördunkla. Skriven på blött papper så att skriften rinner av en slump. Utspädd och sprider sig längs papprets ådringar. Och blir suddig och lika grömlig som tanken. Dränkt av känslor
den vill förmedla. Allt blir då lätt mer eller mindre än vad det egentligen är. Ett berg är inte ett berg bara. Ack nej. Det är mer. Det är ett det. Det är det som inte rör sig. Det som består oberört. Högt upp på berget är det inte långt till gudarna. Och därför tog han med sig Petrus och Jakob och Johannes och förde dem ensamma upp på ett högt berg där de vore alena. Och hans utseende förvandlades inför dem. Och hans kläder var glänsande och mycket vita, så att ingen på jorden kan göra kläder så vita. Och för dem visade sig Elias samt Moses, och dessa samtalade med Jesus. Att kläderna är vita är viktigt, ty vitt är dödens färg, dock ingen färg. Det i vilket allt upplöses för att kunna återuppstå. Den dödes svepning är vit. Och berget var, det mindes han, täckt av snö, orörlig. Där möts snön och himlen, vitt och blått. Den blåa färgen. I blått kan du stirra i det oändliga, stiga som en fågel mot skyn och försvinna i luften, färglös och genomskinlig till synes. Blå ändå. Allt drunknar i det blå, som i havet. Så även intellektet, om tanken tillåts sväva i det blå. Och vill du själv upphävas, kan du alltid sjunga en blues. Så drömde han. Men berget är också klippa. Och det sade till bergen och klipporna, fallen över oss och döljen oss för dens ansikte som sitter på tronen och för lammets vrede. Lammet, det förstfödda lammet, helvitt och obefläckat, även det, som snö. Är livets seger över döden, är först Israelitens Gud och bra senare självaste Kristus, Guds lamm. Bhagavad Gitas Agni, alltså bock, apokalypsens bock, nu 28 gånger stark och argsin. Vid tidernas ände kommer den att leda mänskligheten med en stav av järn. Guds lamm har nu blivit herde. Så blev en fattig herde kung, han heter David, och folk i flock blev får. Gud är en mäktig herde och till honom måste naturligtvis lammet offras, slaktas, för att säkra allas frälsning. Och han blev plågad fastän han ödmjukade sig och inte öppnade sin mun, lik ett lamm som föres bort att slaktas, lik ett får som är tyst och förblöder på ett kors. Först 692 bestämde dock koncilen i Konstantinopel att hädanefter i konst framställa den korsfäste endast som en människa och inte som ett får. I sanningen säger jag eder, så drömde han. Och hur hans sida sprutade en blandvätska som fyllde graal, både blod och vatten, sprutade som ur en källa, också den en bild av ständig förnyelse, livets källa. Men det finns farliga källor, förgiftade, bottenlösa och lockande som kunskapens källa. Dricker man vattnet från en sådan källa, somnar man och dör. Och att vara törstig är då att vara dum. Så blev himlen plötsligt grå, mörk. Det skulle snart regna. Och han hörde åskan. Guds röst, sägs det. Ett mullrande, trömmande ljud som förebådar något. Kvinnor får inte spela trömma, medan kyrkklockorna får klämta och dundra. Åskan rensar blott luften. Lättsammare ljud av regn, av vattendroppar, av vatten som rinner. Pålande vatten rör sig, har ingen egen form. Så även elden, vattnets absoluta motsats. Dock renar elden såväl som vatten. Elden genom att förinta. Därför följde han vattnet. Först en liten bäck. Bäcken störtar ner i dalen och bli fors. Men nu började han berusa sig med allt han såg. Ja, med allt som återkastar ljuset. Det som kunde ha varit en enkel vandring från barndomens berglandskap ner i dalen under lockelsen av kyrkklockornas läror och klanger
skulle i fortsättningen tolkas, påtvinga sin mening med symbolisk innebörd. Här gäller det att hitta på, uppfinna samband. Och så, den långa skuggiga kinesiska dalen är Yin, i motsats till det höga soliga berget som är Yang. Och eftersom dalen är öppen uppåt är den mottaglig för himmelsk påverkan. Den kanaliserar de himmelska krafterna neråt i den trånga bädden för att där kunna åstadkomma stora förändringar. Ty där slåss blått och vitt mot grönt och rött. Forsen störtar vidare nedför berget. Ett vattenfall. Viktigt motiv i kinesisk måleri, ofta på sidentyg. Hör på den vise när han säger: se hur vattnet faller framför berget som aldrig flyttar sig. Yin och yang. I förhållande till vattnet stiger dock bergväggen. Mycket förändras, men formen förblir densamma. Mer säger inte den vise kinesen, och resten får han själv lista ut. Efter vattenfallet blir allt till synes mycket lugnare. Här har bildats en stor vacker sjö. Jordens öga genom vilken de varelser som lever i underjorden kan iaktta människorna, växterna och djuren. Sjön genom sin skönhet lockar människorna till sig, in i djupet, in i döden. Och mycket riktigt, nedsänkt fanns här, det visste han, det hörde han, den namnlösa staden med alla sina spiror och en alltmer sjunkande katedral. Ett jordens öga som gråtit för mycket. Där fanns också bläckfisken, hans värsta fiende. Lugnt och stilla, förrädiskt ändå, flyter floden. Inga vågor, inget skum. Kom ihåg att du aldrig kan bada två gånger i samma flod. Och att det således finns en flod åt varje badare. Följ den uppåt och motströms ända till dess heliga källa. Eller medströms ända till oceanen, till nirvana eller döden. Om du har en båt så korsar aldrig en flod utan att först be och rena dina händer i dess vatten. Likkistan är inte den sista farkosten utan den första, vaggan återfunnen. Mitt i floden växer ett märkligt träd. Tåligt bärande och närande mistelnystor. Den heliga parasitväxten som lär bota allt enligt boken. En växt så helig att den får endast plockas på sjätte dagen efter nymåne och då med en skära av guld. Han minns hur han följde bokens uppmaning, åt av mistelfrukten, blev sjuk, omtöcknad, berusad. Då kom dimman, en instabil blandning av luft, vatten och eld. Dimman förebådar. Allt är nu så obestämt och allt kan hända. I begynnelsen var ordet och en dimma. Sedan började skapelsen. I dimman sker bedrägerierna. Och Herren sade till Moses: se, jag ska komma till dig i en tjock molnsky för att folk ska höra. Märk väl, inte se, men höra när jag talar med dig. Och så tro på dig i värdligen. Som berusad kommer han närmare tingen. Trädens förmultande rötter, svampar, fuktig, blöt, mossa, gyttja, urmateria, exkrement, biologiskt och helig. Det minst värdefulla blir det värdefullaste. Värd guld och pengar, så blir åter barn och ät guld och bajs. Förruttnelse i alla dess former, medan de tunga bronsklockorna ringer och ringer i dalen till en ny svart mässa.
Som berusad stiger han in i katedralen med sina spiror allt mer sjunkande i den stora och vackra sjön. Som berusad av mistelfruktens bäska och slämmiga kött går han så fram till altaret. Altaret längst in i templet. Templets alla kraftlinjer leder till altaret. Lite upphöjt. Där är själva härden. Här ska offret ske. Boken skändas i spiralens centrum, i bläckfiskens hjärta. Ty bläckfisken symboliserar de infernaliska krafterna. Värre än spindeln, värre än oska, värre än månens alla faser, med armar som kröks först till hakors för att sedan slingra ihop sig till spiraler. Från en fiktiv punkt växer spiralen utan begränsning. Aldrig tar den form. Den har varken början eller slut. Och ändå är den asymmetrisk och ändå i balans mellan den ständigt expanderar eller krymper åter till sin ursprungliga men fiktiva startpunkt. Bläckfisk, hans värsta fiende. Rovdjur, slingrande sig kring sig själv. Ryggradlös, skelettlös, mollusk utan en skal eller fjäll, utan hår och ful dessutom, bestående blott av kött och vätskor. I spiralen går han nu vilsen, i en labyrint vars centrum inte finns. Bläckfisken har snart tagit hela altaret i besittning. Och den svaga röda lågan från den lilla oljelampan håller på att slockna. I bläckfiskens bok förväxlas som sagt allt. Och allt blir förvisso inte poesi. Ty bläckfiskens bok är skriven med bläckfiskens svarta bläck. Den vätska som är till för att dölja, förvirra, fördunkla, skrämma. Skriven på blött papper så att skriften rinner av slump, utspädd och sprider sig längs papprets ådringar och blir suddig och lika grumlig som tanken dränkt av känslor den vill förmedla. Svåra tider bland ställföreträdande bilder. Allt han ser blir nu laddat med dubbla innebörd. Inte bara lamm och vin och bröd och berg. Även den intellektuelles älskningsträd, fikonträdet som Jesus förbannar, men som Buddha älskar. Ty den erbjuder skugga, svalka och ro att tänka. Jesus vill inte att Natanael ska tänka, alltså tvivla, utan tro. Därav förbannelsen. Och senapsfrö och äppelträd, och äpplet, kunskapens frukt. Att äta av äpplet är att bruka, nej, missbruka sin intelligens för att lära känna det onda. Missbruka sin känslighet för att åtrå det onda. Missbruka sin frihet för att göra det onda. Att vilja förvandla allt till nektar eller gift för själen är förvisso perverst konst. I drömmen hade han visst sett andra konstiga figurer. När han på vägen passerade den universella religionens tempel såg han beläten, jättefigurer av plast och betong och papier-maché. Och på taket en konstig grej. Ikosaeden, en symbol, ett tecken eller bara en grej. Som en boll, men inte riktigt, en bucklig boll. 20 likformiga trianglar ihopfogade till en volym. Ikosaeden är som dodekaeden, svastikan eller Konsums oändlighetstecken, en produkt av hans förvirrade hjärna. En otäck liten symmetrisk grej som kan hittas lite varstans. En galenskap, bevakad av miradorer, beväpnad med kulsprutor, kan man anta. Och där en kupol av guld, silver eller koppar. Kupolen, ett himlavalv som vilar på en fyrkantig bas. Ty himlen som är rund och täcker jorden bärs dock av själva jorden som är ju fyrkantig
och platt som en kinesisk sköldpadda. Solen går alltså ner över den platta jorden. Himlen är röd. Rött är alltid blod. Solen i mitten av hans värld, som hjärtat i hans kropp, är en psykopump. Den svarta solen fortsätter under natten sin vandring uppburen av en djävul som styr det undermedvetna. Som ett farligt indiskt vapen, som en diskus, en tallrik, ett flygande tefat som inte behöver vingar för att flyga och som har landat här. Bra galen har han blivit. Så blev det morgon. Och han såg nya vackra landskap. Kastade en sista blick uppåt berget och allt det som han hädanefter endast skulle få besjunga underifrån. En sista blick på träden. Ur jorden suger det näring. Av vatten och dagdroppar gör det sav. Ur löften får det kraft från solen och stjärnorna. Och gnider du ihärdigt trä mot trä blir det eld. Där betar tjurar. Tjuren är ju guden själv. Tjuren är varm av vatten, luft och eld. Men nu en fängslad gud, tam som lammet i kyrkan och som också blivit boskap. Han närmar sig människornas bosättningar. Även han skulle snart bo i en bofast bostad. Först enstaka hus, bondgårdar. Sedan mindre byar, större hus. Och så första slottet, fortfarande ouppnåelig. Slottet som inrymmer allas drömmar. Prinsessor som sover och rika, vackra prinsar. Det finns ett vitt slott där allt kommer att fullbordas. Och det finns ett svart slott där åtrån aldrig blir mättad. Mellan dessa två slott finns nog en massa mer eller mindre gråa slott, kan man anta. Så drömde han. Under valvet, en båge av sten, måste han ju böja ryggen. För första gången förödmjukad. Vinden blåser fritt över redan nedrasat sten, mossa och grässtuva. Hade han kommit för sent? Ett slott, en gård, ett hus ska alltid ha tre fönster. Mot öster, söder och väster. Men inget fönster åt norr, ty där finns ingen sol. Fönster är till för att emottaga. Är fönstret runt eller som ett kors är det ett öga för samvetet. Är fönstret fyrkantigt släpper det genom endast det jordiska. Men slottet är blott en ruin. Dess fönster vetter åt ingenting. Han hade alltså kommit för sent. Där borta, i motljus och dis, bortom sista bron, en riktig levande stad äntligen. I drömmen hade han sett en vacker bro, byggt av en romersk kejsare, av pontifex, av en bromakare som påven själv kallas, när han lovar en bred bro för det troende, men en svår passage, smal som knivens ägg, för den som inte tror. Han tror inte. Struntar i bron. Förresten är den här bron blott av sten. Så drömde han. Men akta dig. Att drömma är inte att leka. Det får inte bli allt för stort gap eller glapp mellan egna drömmar och andras. Mellan dröm och verkligheten. Utan risk för patologiska följder. Så dröm försiktigt. Sista citat ur Bläckfiskens skumma bok. Neuroser uppstår av för stor dissociation mellan medvetet och omedvetet. Personlighetens integritet återställs genom den så kallade transcendentala funktionen som närmast är av religiös natur. I denna får det omedvetnas djupaste skikt, det så kallade kollektivt omedvetna uttryck
och alstrar de symboler som möjliggör livsduglig anpassning till såväl yttre som inre realitet. Inre realitet. Carl Gustav Dixit på Bläckfiskens nya språk. Kain reste den första staden. Alla vandrarfolk skulle bli bofasta, stabila. Staden är fyrkantig, därför stabil. Staden, en fyrkantig moder som vill skydda sina barn. Därför bär gudinnor ofta en krona som påminner om en krenelerad stadsmur. En fängelsemur, en klagomur som skiljer människorna från gudarna, bröderna från varandra och folk från folk. En kinesisk mur som dock så småningom spricker, vittrar och raseras och låter ondskan välla in. Till staden kom han också för sent. Ty staden heter nu ett Babylon. Och bilar och människor som bär hö eller trälådor på huvudet, som bara promenerar med ihopfällda paraplyer, eller människor med öppna paraplyer, och unga flickor och människor som arbetar och tiggar och lottförsäljare och grävmaskiner och barn som vinkar eller och ger slängkyssar, klockstaplar och fasader och fontän och duvor och höns och blåa fönsterluckor som inte finns eftersom det är blåa. Medan allt han kan uppfatta är detta kringirrande där han slungas en åt höger, en åt vänster. Som en kork som driver omkring redlös utan att egentligen se någonting. Endast inriktat på att hålla huvudet ovanför vattenytan. Och lider och slutligen dör. Och det är allt. Här är en övergiven romersk gravplats. Med för länge sedan på lik tömda likkistor. Sarkofager av sten. Mossbevuxna. Blott en doft av svavel och fosfor. Först svag. Sedan allt starkare. En mardröm. Han missade sista tåget på riktigt. Han försökte då resa vidare med lastbil, men alla stod parkerade på riktigt. Avstängda motorer och dörrsmällar. Här fanns inga handelsmän. Ty här bedrevs ingen handel längre. Verklighet. All fiktion måste upphöra. Alla drömmar, alla bilder tonas ner. Att trä pärlor på en silvertråd är att dikta. Han sökte ju pärlan i drömmen, men pärlor är sällsynta. Pärlan uppstår, det vet alla, när blixten slår till, när dagdroppen faller ner i ostronet som villigt öppnat sig. Botar därför vansinne. Och så åt han ostron på riktigt och skrattade. Blev sjuk. Förgiftad än en gång. Svåra nätter, oroliga nätter. I drömmen följde han floden ända till dess mynning, till havet. I havet är allt rörelse, flyktigt, motsägelsefullt, ambivalent. Och där drunknar det undermedvetnas alla monster. Kanske är han galen, eller bara lite knäpp. Säg du som vet bäst. Han måste sluta drömma, vara så döm, nej. Vakna och resa vidare, fortfarande bakom galler, visserligen. Två saker har han emellertid lärt sig. För det första, att djävulen, om han nu finns, aldrig anfaller två gånger på samma ställe eller två gånger på samma sätt. För det andra, att numera vara mindre ängslig när han tänker på framtiden än när han tänker på det förflutna. Ty det är förvisso lättare att förutse det som komma skall än att minnas det förgångna.
Ett nytt århundrade närmar sig. Klockorna i Vasakyrka ringer till en ny svart mässa. Genom fönstret, den färdigbyggda staden, vars silhuett knappast ändrats de senaste 15 åren. Något tutar. Polis eller sjuktransport. Ett barn som gråter. En hund som skäller. Måsar. Han hade äntligen lärt sig att aldrig mer tala i jag-form. Bortom horisonten i dis och dimma sträcker sig förort efter förort i det oändliga, ända till Persiska viken, kan man anta. Dagen gryr och han kan höra klockorna i Vasakyrka som ringer och ringer. Svåra tider, lågt tryck, lågt vatten, så än en gång blir det ebb. Hör till saken att allt hade stagnerat omkring honom. Dessutom anade han att vissa omständigheter skulle hindra honom, kanske för alltid, från att återse vackrare landskap, berg, skog, slätt eller hav från fjärran. Återstod således att skriva och prata istället för att göra, det vill säga handla. Och minnas istället för att uppleva. Så mindes han en gammal bild. En gravyr. Auf einem berühmten Kupferstich von Dürer sitzt die Melancholie und stützt schwermütig den Kopf in die Hände. Über hier hängt die Waage, die Totenglocke und in der Sanduhr rent der Sand. På en av Dürers berömda kopparstick sitter melankolin och vilar svåmodigt huvudet i handen. Ovanför henne hänger vågen, dödsklockan och i timglaset rinner sanden. Svåra tider, sena kvällar, oroliga nätter. Och så allt blekare morgonljus. Oroliga tider, då hjärtat blöder. Men vad som är hjärtats oro och vad som är världens går oftast inte att åtskilja, skrev Mauritz Edström. Fysisk illamående och dagsnyheterna. Centerriksdagsman går emot regeringens bostadsbesparing. Och så småningom infinner sig ledan. En leda som inte är framsprungen ur motgång eller ohälsa. Och som angriper den skenbart lyckligast lottade. Den leda som livet självt föder. Och som inte har andra biträdande orsaker än klarsyntheten. Denna absoluta olöst är inget annat än det nakna livet. När han vaknade den morgonen hörde han som sagt klockorna. Och se, någon hade under natten iscensatt en grym parodi. Genom ett djävulskt trick hade några föremål, några konstverk, ting, bytt förtecken, förställts till billiga karikatyrer. Och smygits in på matsalsbordet där det nu stod bland resterna av gårdagens sena och alltför tunga måltid. En gycklares verk, arrogant, utan hämningar, visst. Oanständigt, tvärtom. Picabias pretentiösa parade amoureuse hade återblivit ångmaskin på riktigt och puttrade.
Magrits minotaur, eller var det en av Picassos oxkranier, hade hamnat som sig borde på ett serveringsfart bland oätliga, illaluktande matrester och cigarettfimpar. På bordskanten hade ett vanligt stekt ägg, likt en övermogen camembert, fått Dalis paranoiska och sladdriga dödsklocka att äntligen stanna för gott. Och kan man tänka, en stolt liten dalahäst med en egen liten gummiring gnäggade hånfullt åt Rasenbergs fula get. Och förklarlig anledning saknades Mondrian bland matresterna och mindre ädla sopor. Ty Mondrian var en seriös konstnär. Kom ihåg, den människa som äter ger näring åt sitt goda och sitt onda. Varje munsbit tillför utan mannamån hennes dygder och hennes laster nya krafter. Som ett stilleben, säger du, knappast. Men väl som en platt och grym parodi. En grym parodi som vittnar om lyxens historia. Så förknippad med konstens historia. Men som ändå aldrig borde ha förväxlats med den förra. Egendomliga, disparata ting som vittnar var för sig och tillsammans om rena rama sinnesförvirring. De tunga drogerna är förvisso inte de farligaste. Ty det han här kan förnimma och känna i sitt inre förefaller honom dock vara det minst väsentliga i hans tillvaro. Här ser han ju snarare det han saknar än det han faktiskt äger. En akvarell, ett minne från föräldrahemmet. En liten akvarell som hänger på väggen. Okänd konstnär, havet, himlen och en vid sandstrand. Små svarta prickar som kan föreställa människor. Tekniskt sett är det ingen riktigt bra akvarell. Ty där finns några gouachefläckar i himlen. Ett tafatt försök att lura ögat och återskapa papprets ursprungliga vithet. Konst dock. Han tycker mycket om denna bild. Hans barndoms landskap. Och nu ger han sig ut på en sentimental och därför ganska farlig resa. Lika bra att erkänna det genast. Havet, en sandstrand i Normandie, Frankrike. December, fuktigt, kallt. Vass och blåst. En stark lukt av tång och ruttna alger. Två gånger om dygnet, och så i all evighet, drar sig havet tillbaka, kilometer efter kilometer. Om 8 timmar blir det ebb. Några timmar alltså för människor att till fots eller i små båtar envist skrapa näring från havsbotten. Musslor, snäckor, räkor, krabbor och bläckfisk
hans värsta fiende. Ibland en fisk. Men är det överhuvudtaget längre möjligt för honom att endast betrakta, utan att förvränga, utan att påtvinga dessa, jag för sig, enkla bilder och scener, hans egen oro eller sjukliga behov av konstigheter? Bara stanna några minuter till. Erkänn, inget är mera i strid med din natur än att se tingen som det är. En fullkomlig klarhet är ett gift som inte låter sig bekämpas. Och livet stannar vid beröring med det enkla. Kanske är det då ljuden som är det viktigaste, inte bilderna. Lyssna på små ljud.
Lyssna på små ljud. Som musik i en fleur. Honfleur, Erik Satis födelsestad. Satie, en kompositör som hade humor, sägs det, och som valde att leva bland sina egna exkrement. Schiffertak. Stora till synes övergivna villor i tegel, omgivna av vildvuxna parker, ekar, plataner, tårpilar. Allt dryper, allt är så fuktigt, allt är stilla.